stå och vänta. Jag tycker det är lite roligt att stå och vänta. Var det tidernas antiklimax? Nej, inte på något sätt. Jag tyckte det var, finns det någon, alltså, Gud ska veta att jag vill ju att Napoli ska liksom plocka hem den här titeln, men jag tycker att det finns något otroligt fint att bygga upp. Det finns ju en rivalitet mellan de här klubbarna, att då liksom Salernitana då, som ändå är lillebror, och liksom åker dit och klassar man det som ett derby. Har du något derbynamn? Salernitana ser ju som ett derby. Ja. Det är ju en hatmatch, ja, verkligen. Ja, medan Napoli, ja, exakt, tycker att men, de är så märkliga. Alla jag spelade med Salernitana som var från Södertörn höll ju på Napoli. Mm. Nej, men så den är ju alltså, kister, har du aldrig, alltså, jobbar ni inte sånt i spanskspråkig värld, eller? Nej, men vad är, ja, men det handlar är det från om, döda, men, eller från de som har gått bort, eller? Nej, det handlar väl om motståndare, helt enkelt. Tar jag för givet. Alltså, man brukar ju, ja, Juventus, bära omkring på... Det var ju som när, ja, Genoa åkte ut i fjol, när, ja, alla Salernitana gick på gatan med kistorna. Då. Va? Ja. Jaha. Ja. Nej, men det är ju en klassiker. Ja. Inte sett i Spanien. Så är det. Ja, men bra gjort Salernitana, jättefint och det man kan fundera. Ja, men han har gjort bra. Då svårslagna han har gjort. Men är det här för bra för att vara sant? Alltså jag hävdar ju med bestämdhet att spelarmaterialet är och har varit bra. Sen har man haft otur med skador, det måste man också vara tydlig med. Mm. Men det som den effekten som man har fått på Paulo Sousa så här är ju, de är obesegrade i 9 eller 10 matcher. Är det så många? Ja, sen är ju väldigt alla många oavgjort. Jo visst, men att vara svårslagna en bra start. Och så har de ju målvakt som har överpresterat, får jag säga. Jag var lite orolig när de hämtade honom, men han har ju varit... Men en fladdrig gubbe. Om man bara går tillbaka till drygt ett år, alltså den hösten Salernitana hade då, det var snack om som att Lotito ägde klubben, man fick väl inte äga 2 klubbar i Serie A samtidigt, som att han äger ju Lazio. Så Gervolino kom in, det är ju verkligen, ja, men då var det ju snack om att, alltså, man typ klubben skulle avvecklas vid årsskiftet. Det var ju snack om att Serie A skulle avsluta säsongen med 19 lag. Det var ju verkligen på den nivån. Och nu är man ändå, man gjorde ju en otrolig, det var ju en great escape ju under våren. Ja, och sen nu att man etablerat, alltså, sig ändå. Jag ska skämmas att jag vet om de någonsin har gjort 3 säsonger i Serie A i rad. Alltså det ska vara långt, nej, långt tillbaka. Nej, alltså. Det inte. Så det här är ju en historisk epok i en stad som mår ganska bra ekonomiskt. Den ligger väldigt fint och till skillnad från andra städer nere så är det ju lite ordning och reda just nu. Så att det finns ju potential. Gervolino som president tycker jag ändå har överraskat positivt. Jag tycker om den här typen av att han saxade Sabatini precis han gjorde med den anledningen. Jävligt rimligt liksom. Mm. Men ett högt spelat. Och det är ju extremt högt spelat. Och hela Gervolinos projekt. Alltså jag kan också vara, så att säga, alltså när jag hör, när jag läser. Men det är liksom, man kan ticka av box på box på box på box. Och sen när man eventuellt då tickar i att han ska göra fotboll på ett helt nytt sätt, då blir jag ju lite bekymrad då, för att de andra boxarna kan jag förmodligen köpa, men att man ska då revolutionera liksom ett system, det är svårt att tro på. Behov finns i alla fall. Och Dias mål är ju jävligt snyggt alltså. Han har varit väldigt... Tunnlar hos Osimhen och sen kliver in och hur han nu skjuter den i bortre skruvarkörerna. Han har varit väldigt bra, det är också, får man ju säga. Ja. Det finns ju med på lån från Villarreal. De har ju tappat en del bra spelare förra året och ingen av dem tog in Kleber fram på samma sätt, så det var ju viktigt att han har varit så bra. Men också, jag tänkte på det, eller så här, först och främst också, vi såg lite bilder innan, alltså hur det laddades upp in i AP eller hur det bara varit överallt. Alltså det är ju otroliga bilder att bara sitta och kolla och ta del av. Mm. Men, och också under matchen, jag tyckte det var rätt snyggt, alltså. Jag har aldrig sett en fotbollsmatch, tror jag, när man så ofta bildproducenten klipper in bilder som inte är på arenan. Det var ju verkligen som kameror. Det var den här drönaren, helikopter eller vad det var som flög runt utanför. Men det var ju också verkligen bilder nästan från marken. Alltså, de klippte ju till och med in bilder strax efter matchen. Alltså, nere vid, vad heter det, Castelnuovo eller vad det heter. Alltså, ja, Castelnuovo. Alltså, de Castelnuovo och Castelnuovo. Ja. Ovo är den lilla som ligger precis framför hotellet, liksom den här Lungomar. Castelnuovo ligger där uppe. Just det, ja, det var den lilla. Alltså inte där uppe, men lite högre upp där. Ja, ja, men det, jag tyckte det var rätt snyggt ändå. Mm. Och när det var, inte vet jag, dag och ljus, det var en fin dag. Och den här, alltså, Napolis ljusblåa färger och alla flaggor på den, det var alltså, så snyggt. Det var så upplagt för... Livet lekte, är det du säger? Ja. Men det måste jag säga, nu passar det inte i det liv jag lever och det syns inte som vad som är omkring mig just nu. Men att se Napoli spela matchen lördag var nere
och de har vunnit. Åka ut på söndagen till Marikiaro och äta lunch. Alltså, när det är vattnet så här, i april, maj. Det är för mig... Jag vill inte ha något mer liv. Det tycker jag är det absolut bästa man kan göra. Äta färsk... Alltså, krod och verkligen superfärsk fisk. Dricka något bra vitt vin. Och sen sitta där nere och så har förvunnit. Och så är det lite, i maj, april, maj. Det är ju varmt, fast lagom varmt. Liksom. Mm. Ja, det är... Ja, alltså, det är så kul. En jävla livsnivare. Det är så saker du berättar och det är god man. Men jag har fan gjort det. Jag har faktiskt suttit där i vattnet och käkat någon... havsrikspasta och druckit vitt vin. Så jag kan verkligen... Ja, men, och just den stadsdelen... Alltså, det är en del av mig som sörjer att jag aldrig liksom kommer göra det. Men jag hade ju velat bo liksom på Silipo. Jag tycker på Silipo är ett fantastiskt läge. Det är ju där alla spelarna bor ju. Ja, och så, eller så bor de utanför, precis. Ja. Men det är för att träningsanläggningen ligger norr om ju. Ja. Men på Silipo... Santa Lucia är den delen bakom Castel de Lovo som är kanske den mest exklusiva delen där uppe. Men jag tycker på Silipo, det är inga turister, det är trivsammare och jag är toppen där uppe, du har det är så jävla vackert tycker jag verkligen. Då tycker jag verkligen att Neapel är en av de absolut vackraste, den delen är typ en av de vackraste delarna. Då ska man bo som man bor typ i Sydney någonstans eller sådana delar liksom. Mm. Men alltså jag menar... Amerikanska västkusten nu kan kanske. Det ju istället bli... Nu väntar ju Udinese i Udine. Alltså som är... Jag vet inte hur långt... Men det är ju norra Italien. Alltså det är väl nästan inne i Kroatien. Det är ju verkligen så långt ifrån. Alltså hade det varit nästa match en bortaresa där man kan säkra titeln lite närmare Neapel, säg Rom eller någonting. Men det är ändå... Är det inte liksom sämsta tänkbara plats? Alltså det kommer inte spela en roll. De kommer ändå med sig exakt lika många... Det är klart... Hade det varit i Rom hade man haft noll, för då hade de inte fått åka någon. Då hade Rom stängt av alla världar söderöver. Men de hade väl bara... Jag tycker det är lite synd på ett sätt alltid när sådana här... Just Rom och Neapel, det är ju inte en bra kombination när det gäller matcher, det vet vi. Ja, jag tycker det är lite synd när det är sådana här... Jag vill ändå säga historiska titlar ändå ska säkras och bärgas. Att det inte görs liksom på hemmaplan, framför fansen... Ja, men det är väl bara att göra det då? Det vill säga åka och förlora och så gör de det. Och som att de inte lyckades nu heller. Så att, ja, fan, åk och förlora Udinese. Kläm den hemma. Exakt, och så gör Lats samma sak. Men, ja, det är det. De kan väl till och med vara mästare innan matchen mot Udinese spel? Ja, ah, det är skittråkigt ju. Det är vad det är. Fan. Ja. Jag bara försöker hitta något. Ja. Nej, men det var ju samma sak när Leicester vann 15-16. De var ju hemma hos Jimmy Vardy och fick fira där. För vad var det? Chelsea vann mot Tottenham. Hazard stänker väl upp någon boll upp i krysset, tror jag att det var. Och så fick de fira där, men inte på planen med fansen. Det är annorlunda ändå med Neapel som stad, en trötta läst. Alltså, det kommer ju finnas otroligt mycket content för någon som du pratade om början. Från den här. Jag tycker redan nu när man blir överflödad, alltså det är så mycket kreativitet med saker som görs där nere nu som man blir... Och för min del, på något sätt ska jag försöka hitta tid och möjlighet att kunna komma ner här nu. Även om det är avgjort vill jag åka bara ner och... Titta, du kan vända dig. Men du, en annan sak var slående med den här bilden. För när man ser Naples arena, eller staden Diego Maradona, i mörkret och den är upplyst, så ser den jävligt fin ut med de dröna bilderna. Den ser liksom hyfsat modern ut. Men när man ser den så där nu, man bara jävlar. Det ser ut som en sån här laglokal, någon hamn från 50-talet. Liksom. Det är som så här hundrastgårdar typ. Shit. Ja. Men och som en annan grej som jag också tänkte på, alltså Osimhen, alltså hans, alltså hur förtvivlad han var när de släppte in det där målet, och så verkligen, och efter matchen man såg verkligen hur de kom fram och alltså han var liksom som uppriktigt ledsen, att de var typ tvungna att trösta honom, att det var, alltså det finns som desperation att de verkligen ville bara ha det klart. Det är hans storhet som spelare också, han är desperat i allt han gör och folk säger sig in dumma saker. Jo, men han är ju den typen, det är, sluta inte vara det. Jag tycker att det är, som sagt, det är många har varit bra än Napoli år, men han har ju varit klart bäst. Och det ska bli väldigt spännande att se om De Laurentiis. Man kan liksom inte, om man håller på Napoli kan man inte vara sur om man väljer att sälja honom heller, för att han har gett Napoli ett guld nu. Det ursäktade det mesta liksom. Så det är klart, skulle man drömma så man vet att han behöll de här spelarna, hade det några till för att gå för fler guld. Men det kommer inte hända. Det vet man ju förstås inte, men oavsett vilket, man kan inte gapa efter mycket. Alltså, har man fått något kan man inte vara sur för. Så det är ju totalt så. Liksom. Men jag hade gärna sett såklart att de hade adderat 3-4 nya Juntoli-värvningar någonstans. Men ni som har koll liksom, där nere, liksom, det här guldet kontra liksom, guldet med Maradona... Kan aldrig bli lika stort.
Det kan inte det va? Det är första gången man vinner alltid större. Och jag ska inte säga det är ingen av de här spelarna som kommer bli en symbol på det sättet som han... Nej, det här är kollektivvinsten pratas det ju ändå om. Men då är det ju Osimhen som är den stora spelaren ändå. Det kan inte bli. Alltså, skulle de här gå upp och vinna någon rad, då får man väl omvärdera det. Men som det är nu, så att vinna första guldet. Och jag, ska inte, jag var inte aktiv på det sättet supporter, så att jag var ju fan 11 bast liksom. När jag höll på Napoli för att man har gått ut liksom. Men motsättningarna kändes större då än nu, skulle jag vilja påstå. Men det säger nog inte napolitanerna, de tycker nog inte samma nu. Liksom.